Det är typ lakrits. Hur ballt är inte det? Bra pass Axel. Kom. Målvakten. Är det ballt? Ja, det är ju fan ballt. Nej, alltså håll bara. Fin boll Axel. Mayday. Den andra. Va? Min andra. Ja, två stunder. Bra Axel. Jobba hemma. Jag är ett av dem. Jag vet inte med massa drickor. Men de drick vi hade det till avbytarna. En stor skitäckliga drickor helt enkelt. Jo, drack. Fan. Vann ni då? Vann ni det året ni var med? Nej, det var 98 som vann killen. Vi kom på El Grande Finale. Okej. Star. Han är jobbig. Nej, det är väldigt omöjligt. Okej, jag skrek på Filip då. Han gnällde som fan i slutet. Och Filip då. Först kaxade han emot, sen efteråt. Bra Ville! Åt ingenting. Alltså, du och Filip bråkade som fan alltså. Första gången. Du och Filip ner. Det är bara chansen som där. Oj, Magister. Mycket bra Axel. Nej, jag kan inte sånt. Säg vad du vill, du kan ju det. Snyggt Axel. Bra. Ja, dra Axel. Jag gjorde det. Jag gjorde det. Ja, det måste jag se på replay i studion. Kan vi kolla tillbaka på den i studion? Ja, jag kommer ihåg minuten. Oh my god! Det är tre år sedan han Mohammed. Men då måste de så här börja lalla ner två. Ja. Men liksom, eller de borde vara i A-laget tänker jag. Ja, jag vet. Men de det är bara för att de är nya för säsongen. Men grejen för hans pappa känner min. Och han sa så här, man vet inte det är brutalt många de tar in i häcken. Alltså de tar in alltså, nya varje vecka typ. Alltså. Det är nästan så. Mycket mage och bål. Kan det hjälpa inkast tänker jag? Absolut. Fin dragning. Ja. Väldigt bra det. Fint att visa. Match.
Så ja, vi kan hålla på hela dagen, killar. Prioriterar du då? Nu hittar de den på Axel. Jag ser inget. Fin boll. Det är jävligt fin boll. Jag ser inget. Jag slog Axel en boll. Ja, han slog en riktigt fin boll. Fick du med eller? Mm, jag Nu har jag sett mer. Mm. Du har någon som faller. Fin boll, Jansson. Det var bra att han slog ner i första läget. Han var när han hade tagit. I typ 140, bara skit. Så. Ja. Alltså, fan, vilka touchar han den? Var det Anton och Kevin? Mm. Och Ville. Kör Axel. Ja, det var crazy. Ja, men alltså, vet du när Vilgot, han, och, alltså vad fan gjorde han när han åkte fel håll? Ja, men det är kul. Men det var ju fett list. Cristiano Ronaldo 2-0. Oh. Jag kollar vad Zlatan har lagt upp. 500 mål. Ja, det är den där LA Galaxy gjorde. Han lägger upp så här en riktigt fett video. Ja, den är fet alltså. Åh, fin. Åh. Det här är fotbollsgodis. Fan, jag gillar mig. Ryggen. Oh, vad har han gjort med benskydd? Vet du vad han har för benskydd? Nej. Sådana proviva förpackningar som han säger. Va? Fissa. Han klackar alltså. Vad gjort alltså. Där är Jansson. Mycket fint. Varför är inga 0-2? Jag vet inte. Är inte de överskrivna? Nej, jag tror det. Alltså, shit, vad hemskt vad de har börjat. Alltså, texten kommer ihåg när vi började. Jag tyckte fan var piss på. Ja. Jo, alltså, det var det. Tryout, den var nice. Alltså, då tänkte man, fan vad proffsigt det är. Sen när vi spelade med tisdagar med Danne och Aldrin. Ja, fy fan. Då tänkte jag bara, fan. Ja. Jag saknar ändå lite tisdag. Som måste ihåg. Oh ja. Fan, nu är det mål alltså. Nej! Vänta, vad är det Dösjö Bro eller något sånt du möter? Vadå? Är det Dösjö Bro eller något sånt? Dösjö Bro? Vad fan? Vad är det? Alltså, det är mitt samlag. Jaha. Nej, jag har ingen aning. Oh fuck. Batteriet håller på.
Kom igen! Resa robotar! Vi ska ju sälja oss! Nej, kom! Men typ stå still 5 sekunder än sen försök. Hey, hey, hey.